Vi ska nu titta på de uppgifter som man har om personer som är avlidna. När de dör och när de blir begravda. Och även vilka sjukdomsorsaker det var som gjorde att man dog. Till skillnad från födelseuppgifter som ju finns i husförhörslängderna, alla husförhörslängder har ju födelseuppgifter, så är dödsuppgifterna lite mer krångligt att få fram. Oftast är det så. Och det beror ju på att man måste lägga ner ett stort detektivarbete ibland. Därför att man måste följa en människas livsöden framåt i tiden. Det är klart, har personen i fråga avlidit in på 1900-talet så finns där utgivet Sveriges dödsbok där man kan gå in och hitta personer om man bara vet deras födelseår. Men det gäller bara sådana personer som är födda från som är döda från 1901 och framåt. Och det där, de kan vara faktiskt lite krångliga att söka ju också. Ibland blir man halvt vansinnig därför man vet att en person har dött ett visst datum, man hittar den ändå inte i den här dödsboken som är då utgiven som en CD-ROM-skiva. Så det kan vara lite besvärligt. Men än värre blir det som sagt var när man ska ha dödsåret för en person längre bakåt i tiden. Och jag ska visa hur man kan jaga en persons dödsår. Och för det ändamålet så har jag valt ut min mormors morfar. Och han kom från Småland, från Virestad. Socken. Och nu ska jag visa hur man jagar den personen. I min tidigare efterforskning på Lars Andersson Kvarnström så hade jag kommit fram till att han bodde i Lilla Kvarnatorp i Virestad socken 1886 till 1891. Vi ser honom här i husförhörslängden. Inhyses avskedade soldaten. Han hade blivit gammal och därför fått avsked. Lars Andersson Kvarnström. Och sedan så kommer hans födelseår och var han är född i Virestad. Och här står också att han har 1888 flyttat hit till Lilla Kvarnatorp från en annan bostad. Och den finns då angiven om man vill gå tillbaka i tiden. Det ska vi inte. Vi ska gå framåt i tiden nu. Vi ser också här att han är inte struken här. Han lever alltså och han är inte snedstruken. Han har inte flyttat från denna adressen. Vad vi då vet det är att han 1891 så bodde han på Lilla Kvarnatorp i Virestad socken. Då får vi gå in och titta lite framåt i tiden. Och låt oss då gå några församlingsböcker framåt. Vi kan från den här som vi hade tidigare så kan vi gå in på församlingsboken 1896 till 1906. Och så klickar vi där. Då ska vi se. Nu börjar detektivarbetet. Och längst fram här har vi då en förteckning i den här husförhörslängden. Vi ser här att vi har Kvarnatorp från page 323. Och sedan så har vi Kvarnatorp, Soldattorp 395. Det är alltså väldigt många sidor att gå igenom. Vi ska ha tag i Lilla Kvarnatorp. Så vi kan väl gå upp till, låt oss säga, 382 och se vad där finns. Där har vi Kvarnatorps södre gård. Vi bläddrar ett steg framåt
och Kvarnatorps södra gård. Nu är det så här att när man ska söka i kyrkoböcker och speciellt husförhörslängderna, så är det väldigt omständigt. Man ska bläddra sida för sida, och behöver man då läsa alla de här krångliga förnamnen? Nej, har man födelsedatum så kan man väldigt lätt bara titta på kolumnen födelsedatum. Och i detta fallet så var det 1829 som Lars föddes. Och då ser ni här, då kan man mycket enkelt ögna igenom det. 1829 till exempel här. Dag, och sedan så går vi vidare så här. Och där hittar vi någonting på 29. Har vi tur? Ja, det har vi. Alltså, istället det här omständiga att sitta och tyda namnen, så går man på årtalet. För då kan man mycket snabbare bläddra fram och tillbaka i sidorna, och man hittar de här uppgifterna som man söker mycket snabbare. Här ser vi då att här har det hänt någonting. Lars Andersson Kvarnström har uppenbart avlidit någon gång mellan 1896 och 1906, för han är överstruken med ett horisontellt streck. Hade det varit ett snedstreck, så hade han flyttat till annan plats. Vad kan vi då få fram av Lars här? Jo, han var före detta soldat. Och vi har hans årtal när han föddes och vilken socken han kom ifrån. Vi kan gå vidare här. Och längst bort ska det väl finnas, ja, min son, där har vi det, längst bort. Hans dödsdatum, 1905, den 27 i sjunde. Här har vi alltså fått fram hans dödsdatum. Men detta har vi fått fram genom en rätt så omständlig procedur. Vi har helt enkelt varit tvungna att följa honom i husförhörslängderna. Och ofta så är detta ett av de få sätten att verkligen få reda på någons dödsår. Som jag sa, födelseåret, det är väldigt enkelt att få tag i, men dödsåret är betydligt krångligare. Nu är det så här att då är han ju givetvis inskriven i dödsboken också. Och då kan vi gå in och kika på den. Och boken för Virestad kyrkoarkiv för 1895 till 1907 när det gäller döds- och begravningsuppgifterna, den ser ut så här. Då bläddrar vi framåt, och då är det ju så här, vi ska förminska den lite så att vi får, det är väldigt enkelt här i Arkiv Digital, för man bara rullar på rullen på musen så förstorar man och förminskar man det hela. Och då ser vi, här har vi dödsboken 1895. Jag misstänker givetvis att den är långt bak i boken, eftersom boken är från till 1907 och han dog 1905. Så vi kan väl vandra vidare neråt här och titta här på sidan 82. Där har vi dödsboken 1905, och det är januari månad. Vi går framåt, mars, vi går framåt, och detta har vi april. Kanske vi ska ta ytterligare en och se om vi kan hitta honom här. Här har vi honom den 27 juli. Då förstorar jag upp det så kan vi titta lite närmare. Lars Andersson Kvarnström från Kvarnatorp södra gård. Gratialist. Gratialist, det betyder att han är i stort sett en pensionerad indelt soldat. Han uppbar alltså en viss ersättning för staten för sitt långa och trogna arbete som soldat. Vi ser att han är född
när han är född, och det stämmer. Och vi har också sidan i husförhörslängden där han är skriven. Och sen har vi då sjukdomsbilden. Där står bröstlidande. Och han begravdes i augusti, den 4 augusti. Här har man till och med skrivit dubbelskrivet. Antagligen har man gjort en liten kladd här till att börja med. Och sen så har man skrivit in det lite snyggare. Det är alltså betydligt krångligare att få reda på dödsåldern, dödsåret. För en person i din släkt än födelseåret. Men självklart så vill man ju gärna ha hela livslängden för en person.